God morgon tisdag. Idag har jag ett möte med min vårdkontakt. Vi måste fixa lite läkarintyg till Arbetsförmedlingen och jag har en del ärenden nere på stan som jag tänkte att ni skulle få följa med på. Men nu ser jag att mitt batteri blinkar rött så att jag ska sätta er på laddning och så hörs vi när det är dags att dra ner på stan. God morgon i alla fall. Förutom alla ärenden nere på stan så ska jag även till stallet idag. Igår kunde jag inte rida aikido eftersom att jag inte hittade hans träns. Men idag har jag planerat att vi ska rida ut. Jag har även lokaliserat tränset så att nu ska jag veta vart all utrustning är. Jag har hittat en ny app, Equilab tror jag man säger. Där man kan spåra sin ridning, eller alltså följa ridningen och se hur mycket man skrittar, travar, galopperar, hur underlaget är, hur länge man är ute, hur många kilometer i timmen och sådär. Så att jag är väldigt taggad på att testa den appen, så jag tänkte att jag och aikido ska ta en mysig skogstur idag. Det är ganska kallt, det var 3 minus i natt, nu är det väl kanske 1-2 grader ute, men det är ganska skönt också. Först och främst ska jag ner på stan. När vi åkte hem från mamma så köpte hon en ny murgröna till Jakob. En riktig murgröna den här gången och mycket finare. Så hoppas att den klarar sig. Nu börjar jag bli redo att dra. Så här ser min outfit ut idag. Jag har en halvt kroppad, mönstrad, svartvit tröja med lite polokrage. En typ tröjjacka. Jag är inte riktigt säker på om det här är en jacka eller om det är en tröja. Men jag använder den som jacka idag. Och högmidjade leggings tänkte jag säga, men det stämmer inte. Högmidjade svarta mjukisbyxor. Det får duga så idag. Nu ska jag snart gå till bussen som ska ta oss ner på stan. Och så ska jag först ha möte med min vårdkontakt. Det är första målet. Vi satsar på det. Så, nu har jag tagit mig ner på stan. Jag hoppade av en hållplats tidigare då jag har lite tid att vänta. Så nu är jag alldeles strax vid psykiatriavdelningen. Jag vet inte vad det kallas för det är nämligen uppdelat på lasarettet och nere på stan. Så nu ska jag bara gå dit, sätta mig och vänta där och så hoppas vi på att mötet går bra. Håll tummarna. Nu är jag klar på mötet och sitter på bussen hem. Men jag tänker att vi hörs när jag kommer hem så förklarar jag lite mer hur mötet gick då. Kolla vad fint väder vi fick. Solen skiner. Vad är klockan nu, Jakob? Klockan är 3 just nu. Jag har sovit en sväng. Jakob har kommit hem från jobbet. Vi har varit och handlat lite mjölk för det saknades till kaffet. Nu ska, jag vet inte om vi ska börja möblera om eller hur det blir, men jag tänkte åka till stallet om en liten stund i alla fall. Så jag ska plocka lite sallad till Johanna för hon ville ha det. Vi kommer inte hinna äta upp all sallad så att jag ska plocka lite till henne och så åka till stallet lite senare. Det ska bli skönt faktiskt. Jag har nog aldrig varit ute i stallet så här sent på dagen. Det tror jag inte att det var, och det är ganska skönt att rida på eftermiddagen när det är höst i alla fall. Ja, exakt. När det här vädret är det så. Exakt. Jag vet inte varför jag tog med mina tamponger ut. Jag ska slänga in dem bara. Vi hörs om en stund. Bliva. Innan jag åker tänkte jag att jag ska äta någonting. Det får bli lite gröt tror jag. Vill du ha gröt, Jakob? Gärna. Då gör vi lite havregrynsgröt. Ja.
så mätta och belåtna. Fett god gröd. Oj. Nu ska jag gå ut och, eller vi ska gå ut och plocka sallad till hästägaren. Jag frågade om hon ville ha lite sallad och det ville hon. Så det är bra, blev jag av med den. Kul att den där salladen pallade och överlevde faktiskt. Vad fet de här var. Ja, jävlar. Nu är jag som ni ser ute i stallet. Aikido är ute och agerar lektionshäst idag. Det är så att ägaren har en inneboende som ville rida lite, så Johanna, ägaren då, är ute och låter han rida Aikido, för Aikido är snällast. Så idag får jag ta Donna. Jag håller på att göra i ordning henne, sen när jag nog vänta tills de kommer in tror jag innan jag kan börja rida då Eddis hon inte kan stå själv. Så där, då har jag kommit hem igen. Jag kunde inte filma något i stallet för jag var med både Johanna och hennes inneboende och jag vet inte hur de känner inför att vara med på YouTube. Men jag red, vi hjälptes åt att rida alla hästar idag, så att jag red Aikido i kanske 5-10 minuter och så hade ju de andra ridit honom innan. Jag red Donna i 10-20 minuter och sen red jag Eddis i några minuter. Så att jag har ridit alla tre idag och idag kommer Johannas nya häst. Åh, så spännande. Det var en bra eftermiddag i stallet. Skönt att vara där på eftermiddagen faktiskt och inte på morgonen, för att jag vet inte, det var glad stämning. Jag fick skjuts hem också som ni såg. Jag har en blila här. Jakob sitter och spelar, så jag tänker att jag ska sätta mig och redigera den här vloggen så att den kommer upp till er så snabbt som möjligt. Och därför tänkte jag att det är dags att avsluta här. Tusen tack för att ni kollar på mina videor, och kollar ni på varenda video jag lägger upp, så ett extra tack till er. Det betyder jättemycket. Vi ses i nästa video.